vara på nu för imorgon kväll, va? Det ska! Nej, din dummer. Nej, chefen, det har jag inte. Bra, vi ska in oss på leksaksaffären. Ja, du kan inte... Varför kan jag aldrig vara så plats i ordet? Men du visste att vi stod oss med något barnsligt. I alla fall, kom ihåg, vi möts här ikväll klockan 19.31. Ni glömmer inte bort det? Nej, chefen, gör jag inte. Bra, och du glömmer inte? Och ta med svarta kläder. Okej? Förstått, chefen. Ja, bra. Så här. Chans nu. Tjena, Hassan. Chefen, men jag. Är det Kristelén här? Ja. Ja, alltså du vet, jag har ju dålig syn. So seductive. I take you to the candy shop. I look to it the lollipop. But little girl, won't you stop? Keep going until you hit the spot. Whoa. I'll take you to the candy shop. Yeah. One more taste of what I've got. Uh-huh. I'll have you spending all you've got. Come on. Keep going until. How do you want it? You gon' back that thing up, or should I push up on it? Temperature rising, okay. Hot as a tea kettle, I break it down for you now, baby, it's simple. If you be an info, I'll be an info. In the hotel or in the back of the rental, on the beach and in the bar, it's whatever you went to. Got the magic stick, I'm the love doctor. Hey, reporting! Jag har reporting! Han har en spinn, lille puppa. Han ska tuffa in istället för mig. Du är inte avslutad! Just det! Där! Planerna, blocket! Det ska man! Nej! Vad är det här? Saker vi ska leta efter eller finna. Sitt så här. Alltså, ser ni? Och den är värd så här mycket. Mm. Uppfattat, chefen. Bra. Mm. Klart slut. Okej. Okay. We'll be right back.
För då vet jag en sak.